Kan den kameran stå bra där? Nästan. Fuck it. Där. Då så. Då är vi. För 2 veckor sedan, då tänkte jag ska göra en film när jag står på mässan. Och det var Swedish Game Fair och det var Dala Game Fair. Annars så funkar det. Den här, ja. Ja, den är ful. Ja, fan, men... växer ju mögel upp på den. Ja, men det är för att inte ska, veta det. Inte ska spraka när det blåser. Så det är bra mögel. Vi får väl se om det... Vi får se om det, om möglet tar hit några gäster då. Tänkte jag gör en film, för det blir kul, jag kan visa det. Sen vart jag så uppslukad av hur mycket människor det är, så att jag kom på att jag var introvert och klarade inte av att filma samtidigt. Nu tänker jag lyckas filma, vad som vet. Nu ska vi till en mässa i Smedjebacken, jag kommer inte ihåg vad den hette. Typ Södra Dalarnas Game Jaktmässa eller norr, jag kommer inte ihåg. I alla fall, vi är redan sen. Vi ska hem till Hunting Assistance, Kalle Ekström idag. Och sova där. Och äta mat. Och sen ska vi stå tillsammans med honom här på Sweden. Och blö, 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 sälja Davids remma helt enkelt. Coolt. Lukta fan. Eller? Ja, det luktar. Check på att det luktar. Måste få tag i utan ny björn. Den var jag på att göra så. Nej, men jag hostar. Ja, jag bara hostar. Jag bara hostar. Jag hostar, jag hostar, jag hostar bara lite bara. Ja. Absolut inte för det luktar äckligt. Det var bara för att du var host. Så den har 4 hästkrafter. Och en mindre propeller än min motor som har 2 hästkrafter. Det är konstigt. Det går skitdåligt. Helt ärligt, min motor går också sådär fort. Det är typ en likadan båt. Det var 4 hästar. Min går fortare. Så vi ser. En träff bara. Den är jävlig. Jag måste hålla in den här. Jag tror det regnar, men vi skiter i det. Nu ska vi se, där har vi en ren plats. Bra. Jag tänkte först att, så här, alltså... Nu ska jag beskriva mässan. Det var super, super kul. Nu har jag varit på 3 mässor. Jag har inte lagt ut någonting om det riktigt, men... Först var jag på Swedish Game Fair. Där sålde jag åt Harpsa. Sen hade de dubbelbokat sig, för Swedish Game Fair la upp sig samtidigt som Dala Game Fair. Så jag stod på Dala Game Fair Kristi Himmelfärds helgen. Och nu så var vi på, jag kommer inte ihåg vad mässan hette, men den var i Smedjebacken i alla fall. Förutom att det var kul att typ gå på mässa och sälja remmar för en produkt som jag verkligen står för, så har jag fått en liten humble experience. Det är sjukt många, jag har 4000 följare här på YouTube. Det är en sjukt stor andel av Jakt-Sverige. Det är det enda jag kan dra lärdom. Jag ska sända mig mer i kameran som en riktig YouTuber. Så.
den känslan jag fick på mässan, förutom att det var kul att träffa folk och sådär, det var ju många av er som vi kom fram och bara: hej Joel, jag gillar ditt innehåll, fortsätt med det du gör. Det är nice att det är så, alltså det är inte så överpretentiöst. Det är liksom bara, du går ut, gör din grej och det är kul att titta på. Och då så här, fuck it, jag måste sluta tänka att jag ska överprestera, göra en sjukt bra film som ska öka innehållet. För det är inte det vi vill ha. Vi vill ha innehåll kontinuerligt. Det jag ska göra helt enkelt, det är att sluta tänka så jävla mycket. Nu tänkte jag så här: jag orkar inte göra den här filmen med två kameror, för det brukar vi. Jag brukar vilja ha en kamera nära och en kamera långt ifrån. Och då blir det jobbigt att redigera. Men jag bara gör en sån här tabletalk-film, bara att kolla rakt in. I alla fall, jag kände mig sjukt uppskattad när folk kommer fram till mig och säger: hej Joel, gillar verkligen ditt innehåll. Nu fick jag ett sikte av David och Harpsö. Ett Nikko Sterling rötumsikte, ett sånt här fönster. Och nu ska vi ta den här skitgrejen och förvandla den till ett siktesbas. Till den här istället. Nu börjar det regna mer och mer, så nu börjar vi öka takten lite grann här. Så vi tar helt enkelt och skruvar av den här. Och det är viktigt att göra det här när man ska jobba med sikten och vapen generellt. Då är det viktigt att man gör det på ett underlag som är med spalt. Så här, på trall så här med minst 5 mm glapp mellan brädorna. Så du har så stor chans som möjligt att tappa alla skruvar ner där. Det ska gärna också vara brännässlor under, det har jag inte än. För grejen, det jag pratade om med många på mässan, det var att liksom, jo, nej, men det kommer inte så många filmer nu. Eller, många sa så här: det är så kul att kolla på när du jagar med barnen och allting bara går på röven. Så här. Ja, men grejen är att jag får ju typ PTSD av det här nu. För just nu så är jag så trött, om man ska säga. Eftersom jag på riktigt var på väg att bränna ut mig. Och nu tar jag liksom lugnt över tiden. Barnen, de är full gas, kan man säga. Så nu är det liksom så här att gå till, alltså det här är en fas i livet, och det sa jag till många mässan också, det kommer snart mer filmer, för just nu är det liksom en process att gå till bilen med barnen och åka till ICA så här. Jag vill inte ta med båda barnen och gå till ICA, det är för jobbigt. Att gå ut och jaga med barnen nu, det är liksom helt otänkbart, för så här, vi klarar inte ens av den här 8 meters promenaden till bilen utan att allting spårar ur. Och så får det vara. Det är så just nu, och det är liksom ingenting att skämmas över. Det är ingenting jag kommer mörka på något vis. Och det är bara så det är. Och det var bara så skönt att se. Det var väldigt cool upplevelse ändå. Alltså vi har träffat mycket. Vi pratar nog till antalet 100 pers tror jag. Som har kommit fram och sagt: hej, vi kollar på dina filmer. 100 pers. Alltså ni ska veta, jag är ju introvert egentligen. Det enda som särskiljer mig från det, det är den här kameralinsen. Nu är vi nog hemma här nu. Mer noggrant än sådär behöver man nog inte borsta eller tagelgevär. Men vi får se. Nej men hörni. Det vart en vända på Biltema för att köpa en M4 gängtapp. För jag orkar inte leta längre. På förekommande anledning. Ja, så ser det ut. Det är det gamla rödpunktsiktet. Gamla fiberoptik rödpunktsiktet. Underst. En bit durkplåt och så gängat på det här siktet där på. Och jag ska montera ihop allting. Och så här ser det ut nu. Ser väl ändå ganska snarlikt ut. Ser ganska snarlikt ut hur det såg ut förut med det där fiberoptiksiktet. Men mina grejer är med där inne. Va? Barnet rör inte grejer. Så, lite kinstödjobb, för det här är inte det vackraste jag har gjort i mitt liv. Men så ser det ut. Och det där är nog en hållbar lösning. Då så, det var nog blandat med innehåll på den här filmen. Lite mässa, lite laga den här, lite, jag kommer inte ens ihåg vad det handlar om. Tack för att ni kollade på Hunting Family. Och nu har vi tagit oss till slutet på den här filmen. Och det finns inte en chans, för det här kommer gå under vapenmodifiering enligt YouTube. Så det finns inte en chans att den här filmen blir monetized. Det finns en liten ny thanks-knapp nere till höger där. Där kan man trycka. By the way så är det Nokis födelsedag. Så ge han en present om ni vill. Tack för att ni kollar. Hej då.